Så, tack. De har inga sprider kan jag. Tre svenska fiskare får bidrag från staten för att starta nya fiskebåtar för att utrota torsken i Östersjön. Snälla mina kära vänner, käka sötvattenfisk. Du är ung och det är jätteroligt det här. Vad varm du var. Ja, jag är varm. Du vill ha mina vantar? Nej, de tycker jag du ska ha. Nej, men är du fastbunden? Nej, men vi måste släppa loss. Nej! Jag ska stå här. Åh, det är Greenpeace. Ja, just det. Du är Greenpeace. Ja, ta ett kort. Hoppas du. Är du kändis? Nej, men jag vill att ni tar upp det här. Sprid, ja, sprid budskapet vidare. Ja, men det här med torsken, det vet jag väldigt väl som göteborgare. Men det är, nej, men vill, vet du varför? Nej, men jag måste få det, svenska. Det är därför Moderaterna styr. Ja, fy fan. Moderaterna. Ja. Vänstern. Ja! Nej! Här är Moderat. Ursäkta, ska jag kunna få berätta lite om torskfisket i Östersjön? Kryssa Maria Wetterstrand! Faktum! Har du en sig? Ja, en riktig kompis. Min bror är gift med en från Chile. Jaså? Det är Chile och Bolivia, vänner. Ah. Ja, det är så det är, så det är. Så där. Ah. Där får du. Tack så mycket. Kryssa Peter Eriksson i nästa val! Jag vill gärna uppmärksamma er på problemet vi har här. Vad ska våra barn äta i framtiden? Jag har stått här en vecka nu. Jag lever på gammalt vann och bös. Jag är jäntvättad. Ingmar Alén, han käkar mest torsk i hela Sverige. Visste du det? Visste ni att svenska fiskare får bidrag från staten för att utveckla fisket? Och när de väl har bestämt sig för att lägga av så får de pengar för att lägga av. Det är ju inte rätt. Fiskar du sådant och du fryser ihjäl? Alla billigt på Netto! Det är Maersk som äger det. Kapitalisternas kapitalist. Gud välsigne dig. Torskare också människor. Stöd han faktum! Köp utav han! Do you know that Swedish fishermen get subventions from the Swedish government to continue the fishing against endangered species in the Baltic Sea? From midnight to 3 o'clock, I can eat pommes frites from Burger King. It's okay. You go to Burger King. Why are you so close? The green! Stoppa rovfisket i Östersjön! Ett annat problem är Berg Propulsion. Barnarbete i Shanghai. Stoppa rovfisket i Östersjön. Snygg lampa. Pojka, vi behöver inte klättra där borta. Det är skattebetalarnas pengar. Och ni kommer till vårt möte nästa vecka. Stöd fisket i Östersjön. Nej. Grabbar. Det är Palle. Från Pärlingsson. Kan vi inte ta en bild? Gentorget. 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 Visst är det att svenska fiskare får statliga bidrag för att utrota torsken i Östersjön? Nej. Det är kyligt, det är för dåligt. Jag var på konserten på Frizon för 5 år sedan. Jag betalade. Kan någon säga åt Jonathan att gå in på Steinbrenner och fixa en tårtbit? Jag är en hungrig. Hej, Blåvitt! Who's back? Ja. Roligt att läsa, men så sitter det. Aktuell rapport. Ja, det är gött. Så är det så... inte bara för nöje detta. Nej. Men det är ju så att du har lite sån länge kombinationslås du har sett kanske. Ja. Någonstans här i så står koden. Så då kommer alla oss då. Var är koden? Var är låset? Låsen hänger här. Var? Är det låst? Nej, ja. 29,50 kostar det inte mer. Nej, nej. Jag tror jag ska prenumerera. Kan jag tycker svenska fiskare ska sitta bakom lås och bom. Ja, ja. Det är mördare och våldtäktsmän allihopa. Jag fick en tidning. Någonstans i den här tidningen har de skrivit koden till kombinationslåset. Så ska jag komma loss. Har du så bra.
You got a porno? What the fuck? No, I don't got a porno. I need to find a code into my combination lock here in this magazine. Okay. And it's not a porno magazine. It's a magazine. No, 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 no. This is a magazine for adults. Lesbo excess